Vad ska man visa? Och sen är det så, och sen så är det... ja, och sen är det ju en massa musik till, men det är jag tänker att sjunga. Typ så, är den? Den är jättebra. Så det är bra ut, tjejer? Ja. Desi, så det är bra ut? Ja.